Hej, i den videon tänkte jag göra lite, eller la en video när min hund gör lite trick. Okej, då börjar vi. Okej, sitt fint. Sitt fint. Duktig man. Bra. Okej. Ligg. Ligg. Ligg ner. Bra. Bra. Dansa. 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 Dansa, dansa. Kom, kom. Kom, kom. Dansa. Kom, dansa, dansa, dansa. Dansa, dansa. Bra, duktig. Så det. Där, kom på lite. Där. Bra, gumman. Okej. Sen så. Ligg. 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 Spela död. Spela död. Spela död. Spela död, Shiba. Pang. Pang. Duktig. Ja. Vi tar bort honom lite. Sådär. Vänta. Vänta, vänta. Ligg. Ligg. Rulla runt. Rulla runt. Nej, nej, nej. Nej, ligg. Ligg. Rulla runt. Snurra runt. Snurra runt. Nej, tandäringen. Ligg. Snurra runt. Snurra. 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 Och så. Nej, du kanske inte klarar det nu. Men... Runt. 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 Mera. Och runt igen. Runt igen. Bra. Duktigt. Gå tillbaka lite. Okej, Shiba. Sitt. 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 Ja, här kommer Ruffe. Ja. Men Shiba, sitt. Sitt. Duktig. Give me 5. Nej. Give me 5. Give me 5. Give me 5. Nej. Ta sitt. Sitt. Sitt, Shiba. Ta sitt. Duktig nu. Okej, vill ni se när min Ruffe, min katt gör ett trick då? Se, Ruffe. Upp. Bra, Ruffe. Jag är lite rädd ibland när han gör sådär. Men det där var... Ja, hejdå, vinka. Kan du vinka någonting? Vinka. Nej, kanske inte då. Men du kan ligg. Shiba, ligg. Spela död. Bang! Boom. Nej, behöver du. Kom. Ja, duktig. Ja. Hejdå.